Hejsan, Christian Dahlqvist i Sundhultsskogen igen. Jag ville visa lite snabbt bara Keynote och på en Mac-dator hur det kan se ut. Skärmen får representera det projektorbilden som åhörarna ser. Och det här är den som presenterar sin bild på datorn om man står och tittar på den. Och här kan jag se den nuvarande bilden, kommande bild. Jag har förfluten tid, hur länge presentationen har hållit på. Och faktiskt tid där. Och lite anteckningar. Och jag använder sådana här klicker för att byta bild. Och här ser man ju då att nu har jag en blank bild, det är det som visas nu. Och nästa bild så kommer det att stå budskap när jag klickar här. Och här uppe så är det en grön list som visar hur länge animationen håller på tills det att den är färdigvisad. Och så fungerar det lätt då. Nu är den grön och då har det kommit upp budskap. Trycker jag på nästa. Och så ser jag vad som kommer och så har jag lite anteckningar och så vidare. Den här bilden kan jag bygga själv, välja vilka delar jag vill ha med på det här i Keynote, hur presentatörsbilden ska se ut. Men det är väldigt smidigt att kunna använda en klicker och ändå samtidigt kunna se vad som kommer nästa. Jag vet att jag kan prata om en målbild för en presentation här och så kommer den här tavlan upp när jag klickar här. Här uppe på åhörarbilden. Frågor om det? Skicka till snabel-a-sundhult på Twitter eller på e-post christian@snabel-a-sundhult.com.